Om du vill köpa coins, gå in och kolla i FIFA coins i beskrivningen. Tjena allihopa, Aso där tillbaka med en ny FIFA-video och idag kör vi Cristianos, eller vadå Cristianos, jag är Cristiano Ronaldo, episod 2. Och i förra episoden så var ju starten och allt, så det blev en bra match. Vi vann med 2-0 hemma mot Atletico i Supercup Espanja. Så att nu är det andra matchen i Supercup Espanja där vi kör med rosa. När vi kör med svarta gör vi. Och det gick bra. Så vi fortsätter. Vi ledde ju med 2-0 redan, så det ska vara ganska lugnt. Supercup Espanja. Real Madrid mot Atletico Madrid. Tror jag kan spanska med. Kommer vi direkt här. Domaren. Helvete. Bra, Casillas. Bra. Då har de ju redan vunnit också. Har de ju Simeone som tränare. Kan nog hitta på något. Helvete. Bra, Rooney. Ja, vad fan gör jag? Han blev skadad med. Nu är Jaramendi, så ja. Kommer han, Cristiano? Vad gör han? Varför gjorde han en chip? Jag vill göra ett vanligt precisionsskott. Varför gjorde han en chip? Nu är Jaramendi. Bale. Snälla Bale. Ja, men... måste ta dem här med. Ja, vad var det där då? Ut på kanten, bra. Då har vi den. Oh, Cristiano, så ja. Vilket mål utan vinkel, ingenstans. Men vad gjorde målvakten? Cristiano Ronaldo. Sweat. Vad gör han, målvakten? Moja. Moja, någonting. Gick den igenom honom? Ha! Han täckte inte första stolpen. Så ja, 1-1. Så ja. Kommer vi igen. Helvellen. Så ja. 1-1 och vi vinner Supercupen. Cristiano Ronaldo med alla tre målen som avgör. Så ja. Första titeln. Vad är jag ens? Där är jag. Cristiano Ronaldo. Supercup Espanja. Så att 100% i passningar. Dock spelar det ingen roll, för det är en vänskaps... eller pre-season cup typ. Så den spelar inte så stor roll egentligen. Det är nu som the real deal börjar. Snittbetyg, de fyrande kommande matcherna alltså. Snittbetyg 9,0. Att jag gör 5 mål och passningprocent på 90%. Höga krav. Kom igen nu. Första matchen i ligan. Första matchen på allvar. Kom igen nu, Cristiano. Visa vad du går för. Då har vi den, bra Rooney. Kommer vi här, Cristiano. Åh, den går in. Cristiano Ronaldo 1-0. Hemma på Bernabéu. 1-0. Så tidigt med. Och det är jag som gör det, Cristiano Ronaldo. Mot tre spelare. Jättetur egentligen, för den hade ju aldrig gått in, tror jag inte. Jo, det hade den kanske. Men han blir ju helt ställd. Moja, och Ronaldo gör sitt första mål i ligan efter 8 minuter. Härligt. Så ja, nu kommer han igen för andra målet. Yttersidan då. Ja, 2-0, Cristiano Ronaldo. Så ja. Riktigt bra avslut, riktigt bra pass. Riktigt bra mål. Nu jävlar kommer vi igen här direkt. Yttersida. Ja, där har vi hattrick. 40 minuter tog det. Wow. 3-0. Cristiano, nu behöver vi bara göra 2 mål på de 3,5 kommande matcherna. Härligt. Enkelt. Ja, det har blivit för enkelt.
För enkelt, stoppa mig någon, stoppa mig någon, det är så enkelt. Wow. Fjärde målet. Fjärde. Ja, solo raden, redden. Han har ju ingen chans, Moja. Där ja, det är en öppning här. Åh. Det skulle bli femte. Ja här då. Bra Hanna. Åh, nästan igen. Ja, fyra mål duger väl. Cristiano Ronaldos första mål på säsong. Första mål, första match på säsongen i ligan. Och fyra mål får vi. Ett matchbetyg på 9,7 och 85 i passningsprocent. Funkar. Funkar alldeles utmärkt. Men nu vill jag egentligen bara tacka för att ni har kollat på den andra episoden av Jag är Cristiano Ronaldo. Gilla om ni gillar serien och gillade videon. Och kommentera vad ni tyckte. Prenumerera om ni inte redan gör det. Så ha det bra.